serva min målvakt, den ska göra ett bra jobb. Alltså jag förutsätter att jag är bra. Så måste jag ju vara engagerad och visa att jag vill något. Då får ju inte jag så här på kassan. Och framförallt inte såna här. Det är bättre att kasta lite hårdare, lite närmare målvakten. Så ska jag köra falten på Selassie så kastar jag utanför örat på henne. Ja, men jag går på den sidan. Då har han mycket möjligheten att läsa bollen. Han kan alltså gå in och sköra bollbanan eftersom vi försöker ta bollen så framför. Inte här borta. Det visste ni allihop om oss. Ja. Går det? Så nu tar vi på andra sidan och det är alltså bara ta bollen och ner med axeln på rätt sida. Kommer han där borta? Så. Kommer han upp där? Så nu kan jag flytta mig också då från den andra sidan. Så, alltså, där. Nu kommer det vara tre stycken. Då får man kasta diagonal. Är vi fler så kan man ju göra så. Okej, vi kör på den sidan. Bra. Man tar bollen, ner med bollen i backen. Och så kommer kroppen att säkra sig. Det är jätteenkelt. Vi tar den på knästående också samtidigt. Och då finns det varianter där han står på knä, sitter på knä, gör man ju inte. Då sitter man på knä och står på knä. Då kastar jag på den sidan. Då står jag på hans sida där. Och då tar han upp och tar bollen tidigt. Så. Och det värsta en målvakt vet, det är när mamman, tränaren, kommer upp och gör så här. Men man får stå och vänta på bollen. Då får man i armbågen också. Ja. Så det är bättre att ta bollen, sjunka vägen lite hårdare. Och raka, det blir mer naturligt också. Ta sista. Nu släpar han lite med en sak också. Det är alltså utgångsläget som vi pratar om. Alltså. Även i det här läget vi sitter nu, så ska ni försöka få era målvakt att få upp händerna här. Så han har möjlighet att gå upp och ta bollen här. Här är det så kallade krokodilgreppet. Man händer henne så, det kommer så. Och då tappar man gärna bollen. Och får man då slänga sig någon gång och så hamnar man på magen. Så det är axel och händer som styr rätt mycket under fallpunkten. Att vi tar bollen här. Aggressivitet på bollen. Vi ska också upp och ta bollen så tidigt som möjligt. Vi kan ta lite nyfittande också med en gång. Därför är det varm, va? Ja, det är det. Så där kommer han här. Likadant test är det man på sidan som har möjlighet att läsa. Då kommer han där. Så. Börjar inte gå fortare alltså. Det kan nästan gå saktare. Bra. Sina går upp och ner på bollen där också. Han väntar inte på bollen på sidan. Så. Nu kan, la jag ut en lång bollen för han är så pass lång. Men det behöver man inte göra på de här. Men alltså det är skitenkelt. Är det är det bara att ta bollen? Då ska de här duktiga ungdomarna visa hur man ska serva och hur man ska ta bollen. Och vinna är ju på fall och grepp. Och som sagt, då har vi inget bra grepp så kommer vi inte ha någon nytta på fall heller. För det är ju det det gäller. Micke var inne lite grann på servandet här vid som är väldigt viktigt. Hur servar jag som tränare? Vi kastar diagonal. Kastar vi kan det att vi skapar förutsättningar till att kunna ta bollen aggressivt. Hur den går på. Det är omöjligt. Där läser jag skottgången. Jag gör det ens målvakt. Och den där motståndaren höjer benet och får skjuta. Hur gör jag det när någon kastar en boll? Jag ska kasta en boll till en målvakt. Hur läser han? Att nu kommer titta på att målvakten är färdig ja, först och så kastar du utanför örat. Han måste ju kunna utställa innan bollen kommer. Så, det ska vara här. Om vi tittar nu hur mycket kastar bollen. Han bara här framme, går bak den och sen kastar han. Det är samma sak som man höjer på foten. Så det är väldigt viktigt att serva rätt. Här är en av våra tjejer, Malin, som står där och spelar. Han var precis på elitläget, utespelare. Det är lite hårdare, lite närmare. Det är det. Och så åker händerna. Dömer han med. Så jag är med. Andra övningar som sitter så här, det gör till och med elitmålvakt. Det kör helt enkelt. För det är en nötningsteknik. Och det mest onaturliga som finns för en människa, det är att kasta sig upp och kasta sig. Det är inte skapande. Det här går ju på uppstånd. Det här kan vara kvar och hoppa lite grann. Det var så vi gjorde för länge sedan, innan jag var född. Och det är det mest onaturliga. Ni är här för att komma upp igen och ta nästa. De sliter rätt hårt. Därför kör de mycket. Reina i Liverpool kör väldigt mycket sittande, både på knä och på fot.
sitter jag här, så det är ingenting. Ingen skillnad på elitfotbollen. Och vi kan byta sittande personer bak. Vi hamnar på mittfältet, vi är aggressiva på bollen. Vi går ut och tar oss, vi hamnar rätt. Det svåra blir när de kommer upp och blir stående. När du ska ha ett fall, så kommer du från din utgångsställning. Med parallella fötter fram. Och så kommer den här, då ska du in fötten över tyngden. Och skjuta ifrån fram. Och där ser vi väldiga problem med att blir det för långt. Bra. Kan de inte skjuta sig. Bra. Då blir muskeln bakåt istället för framåt. Lägg in till bakåt. Framåt med bollen. Ta lenarna, de gör ju mycket övning att de lägger ut foten och lägger en stor på ett ben och skjuter därifrån. Det är rätt lätt att se. När spelaren har fel på omskjutarna, har för långt utfall. Ofta hamnar de på knä och armbåge. Ofta snurrar de när de kommer ner. Hända på mage eller rygg. Jag hade Madde vakt, jag har haft två stycken landslagsmålvakter. Man tränar för. Och Leidinger i timmen så har han tränat utfast. Det är till vänster, var för stor. Vad händer det? Kommer ut här,